audition så var det nervöst, men framförallt svinkul. Jag trodde aldrig jag skulle säga det här, att jag sitter i talangjuryn och får lust att gå hem och skriva en filosofisk text om ett nummer jag just har sett. Vi väntar ju på den där dikten från Alexander Bard fortfarande. Nej, men det var kul, för vi var ju jättenervösa för just honom också. Så att det var kul att han tyckte om vår show. Det vi vill säga med vår dans är egentligen att människor som bor i förorten är mer än det man får se i media. Och vi vill lyfta upp våra talanger, och det finns så mycket talanger i förorten, och vi vill visa att vi är en av dem. Det vi är mest nervösa inför semifinalen, det är att inte kunna toppa vår audition. Vi är semifinal. Jag tror inte vi har fattat riktigt, men det betyder enormt för oss. Och vi förtjänar att vara där. Alexander, vad säger du? Nej, jag älskar det där en rolig moment. Ni ska inte bara få någon liten dikta med. Jag lovar, jag tänker skriva ett helt kapitel om tribal mapping i nästa bok med Söderqvist. Grejen är så här, det här är vad jag letar efter. En tydlig, klar identitet. Ett enkelt, rakt budskap. Fullständigt klassiskt levererat. Ni bjuder resten på en full show ikväll. Det är helt underbart. Och jag älskar det här. Ni har tagit ut varje förord på varje tröja. Sätter på guldmasken. Budskap och glasklar. Det händer massor i förorten. Ni beviser på det. Det är underbart att se. Jag älskar det. Nej, men jag håller med dig, Alexander. Det var en bra idé. Och jag har lite problem med this act förra gången. Därför att jag tänkte, jag kan inte känns vad du känns i ditt ansikte. Men jag känns det ikväll. Jag känns det. I actually felt it. So det var inte så mycket, like the mask var inte så much of a problem. Bra jobb, yeah, bra jobb. Så ni behöver inte vara rädda för att inte toppa er audition. Alltså det här var ju helt fantastiskt. Det finns ingenting som är så fett som politisk konst, alltså rätt politik, obs. Och det har ni liksom lyckats med 1 miljard %. Åh, bra. Ja, ni är otroligt starkt nummer. Samtidigt måste jag säga att jag tycker nästan det är coolare när det är mer avskalat. Lite mindre shabam och lite mer bara rådans som det faktiskt var i auditionprogrammen. Så kanske, om ni går vidare, ska bli väldigt spännande att se vad nästa grej blir. Ja, men kanske du kan ta av din mask nästa gång. Nej. Jag tänkte på det. Det är så.
Ja, blir det medel utan masken i en potentiell final? Nej, vi väljer vi framför jaget. Det blir maskerna. Ja. Och David var inne på att mer avskalat. Vad känner du själv? Vad känner ni? Vi känner att när man får en plattform som den här, då måste man verkligen visa vad det är man står för och kämpa för dem utan röst också. Så det är det vi vill göra. Och det gjorde ni förbaskat bra tycker jag. Vill ni se det här i finalen? Ja, då ska ni ringa 099 416 07 eller skicka en 7 till 72 400.